Tjenare, nu har vi kommit fram till del 2 utav de här dragningarna och de praktiska delarna utav materialet i CCNA 2 version 6. Joakim Kävrestad heter jag, Cisco-instruktör och lärare i nätverks- och systemadministration på Högskolan i Skövde. Och den här del 2 då, den handlar om statisk routing. Och om vi då börjar med att ta en liten recap på teorin som hör till detta kapitlet, så ska vi börja med att nu handlar det om routrar och routing då. Routrar, det är en nätverksenhet som används för att separera lokala nätverk som man brukar skriva som LAN. Detta gör man ju bland annat för att dela upp nätverk i flera broadcast-domäner. Men ja, även då för att routrar, det är de enheter som används för att vidarebefordra datapaket baserat på lager 3-adresser, vilket då vanligtvis är IPv4 eller IPv6-adresser. För att veta vart ett paket ska skickas när det kommer till en router, så konsulterar den sin routing-tabell. Och det är helt enkelt en tabell som innehåller vägar till olika nätverk. På datacom-språk så kallas dessa vägar för rutter, eller routes på engelska. För att kunna veta eller för att kunna ha någonting i sin routing-tabell, så måste ju routern lära sig rutterna. Och det gör den genom att någon lägger till den manuellt, eller att den lär sig det genom automatiska protokoll. När man lägger till routerna manuellt så kallas det för statiska rutter. Och när man använder automatiska protokoll för att lära routrarna rutter, så kallas det för dynamisk routing. Nu är det ju statisk routing vi ska gå igenom i just den här lilla videoföreläsningen. Och därför så tänkte jag tala om hur man gör för att konfigurera en statisk rutt. Jag skulle vilja börja med, i den här lilla bilden längst ner här, och tala om lite grann, eller beskriva hur det funkar. Om vi följer min mus här. I det här exemplet så ser vi världen, eller så har vi ett väldigt enkelt nätverk med två routrar, router 1 och router 2. Sen så har vi PC 0 och PC 1. Och som jag sa, så känner routern till alla nätverk som är direkt anslutna till den. Så om vi tar det från router 1s synvinkel, den här routern, så känner den till det här nätverket och den känner till det här nätverket. Men om PC 0 vill skicka någonting till PC 1, så är det så att router 1 känner inte till det här nätverket. Den vet inte ens att det existerar. Därför måste vi lägga till en statisk rutt på router 1 för att den ska kunna vidarebefordra paket till nätverket som PC 1 tillhör. Det gör vi genom att använda kommandot som vi ser här i Configure Terminal. Och kommandot är då IP route. Därefter ska du skriva in nätverksadressen till det nätverk du ska peka ut. Och på router 1, då blir ju det nätverket som PC 1 här borta tillhör. Alltså 192.168.1.0. Därefter så ska vi skriva in nätmasken för det här nätverket, och det är ju i det här fallet då någonting som jag bara har bestämt till att vara 255.255.255.0. Efter att man har specificerat vilket nätverk man ska ange en väg till, då ska man ange det som kallas för Next Hop IP. Och det är IP-adressen som tillhör nästa router. Och från router 1 synvinkel här då, så innebär ju det den IP-adressen som tillhör router 2 på samma nätverk som router 1 ligger, alltså här. Så med den teoretiska bakgrunden så ska vi gå på ett litet demo, och då är det ju precis som senast att vi gör ett litet demo i Packet Tracer. Jag kommer klippa den här föreläsningen medan jag startar upp Packet Tracer. Ni är naturligtvis varmt välkomna att pausa den här filmen och starta Packet Tracer ni med, om ni vill hänga med. Så där, då är vi tillbaka med Packet Tracer uppe. Och innan jag går vidare så ska jag bara beskriva vad jag har gjort här, för jag har förberett lite. Och det har jag gjort genom att jag har lagt till två stycken routrar, router 0 och router 1. Det syns lite dåligt att den heter det, så vi gör så där. Sen har jag lagt till två stycken datorer, PC 0 och PC 1. Och jag har gjort så att jag har konfigurerat IP-adresser på routrarna och på PC-datorerna. Och det är ju de IP-adresserna som ni ser här då. Så här borta så har jag angett nätverksadress här. Och så en IP-adress där och en IP-adress där. Sen för nätverket mellan routrarna så är det nätverksadress 10.10.10.0 med en /30-nätmask. Och så IP-adressen där, 10.10.10.1, där har vi 10.10.10.2,
Och i nätverket här borta så har jag också konfigurerat IP-adresser på router och PC då. Om ni vill vara med så föreslår jag att ni pausar videon nu och konfigurerar de här IP-adresserna själva och sen kör vi vidare. Och vidare kör vi nu. Då, till att börja med, effekten utav att konfigurera det här, det är ju att router 0 känner till det här nätverket och det här nätverket, men inte det här. Router 1 känner till det nätverket och det nätverket, men inte det här. Så om PC-datorerna ska kunna pinga varandra så måste vi lära routrarna respektive rutt. Router 0 måste lära sig detta nätverket och router 1 här måste lära sig detta nätverket. Om vi skulle pinga PC 0, från PC 0 nu till exempel, så skulle pingen gå upp hit från PC 0 till router 0 och den skulle kunna konsultera sin routertabell, och i och med då att pingen är på väg till PC 1, den är adresserad till 192.168.1.100. Det är någonting som router 0 inte känner till, därför skulle den slänga pingen. Och jag skulle vilja visa hur man kan se det här. Om vi går in i routern och så tar vi oss till Privileged Executive Mode och så skriver vi Show IP Route. Då får vi upp routerns routing-tabell. Och då ser vi att här finns ett antal så kallade rutter. C, det står ju för nätverk som är direkt kopplade till routern. Och L, det står för direkt kopplade IP-adresser. Det brukar vara de IP-adresserna som routerns lokala nätverkskort har. Men för tillfället bryr jag bara om C. Så om vi kollar på C här, för router 0, så ser vi att 10, 10, 10, 0 finns som ett C. Och sen så har vi ett C till här nere. Och det är 192.168.200.0. Alltså den känner till de två lokala nätverken. Men för att router 0 ska kunna skicka någonting vidare till nätverket som PC1 befinner sig på, alltså 192.168.1.0, måste vi manuellt lägga till den rutten. Det gör vi genom att vi tar oss in i Configuration Terminal, conf-t som kortkommando. Och sen använder vi kommandot då som vi nyss gick igenom. IP, mellanslag, route, mellanslag. Och sen kan vi ta frågetecken, så kan vi fråga vad vi ska ha. Då står det destination prefix och det innebär nätverksadressen. Nätverksadressen, det är ju alltid den första adressen i ett IP-spann. Ni vet att i ett IP-spann så är ju två adresser som oanvändbara, som vi brukar kalla det. De går inte att assigna till någon enhet, och det är ju nätverksadressen som är den första och broadcastadressen som är den sista. I detta fallet då, när vi pekar ut ett nätverk, då använder vi nätverksadressen. Så IP route och så nätverksadressen som är 192.168.1.0. Nästa steg, om vi skriver frågetecken så får vi reda på vad det är. Destination prefix mask, alltså subnetmasken som tillhör den nätverksadressen vi just skrev. Och den har jag ju bestämt att den är 255.255.255.0, så det skriver vi. Så tar vi frågetecknet igen och så får vi veta att vi antingen kan ange forwarding routers address, och det är det här next hop address som vi pratade om förut, eller så kan vi faktiskt ange ett exit interface. Så då har vi två alternativ. Antingen anger vi next hop address, och det är från router 0 synvinkel så är next hop address här borta, IP-adressen som tillhör router 1. Exit interface, det är ju det här interfacet då, vart den ska bröta ut det. Det funkar bara bra i miljöer som är helt Cisco-baserade. Så jag tycker det är bra att ta för vana att använda next hop address i första hand. Så därför gör vi det. Och det är ju då 10.10.10.2. Den adressen som router 1 har på samma nätverk som router 0 ligger. Då så, enter. Sen vill jag att vi går tillbaka och kollar routing-tabellen en gång till, så ska jag visa er att det här faktiskt ligger till. Så tillbaka till Privileged Executive Mode, Show IP Route, Enter. Och då ser vi att då har vi fått en rutt till här som är benämnd med SS, då för statiskt tillagda rutter. Och då har vi att nätverket 192.168.1.0, det är tillgängligt via IP-adressen 10.10.10.2. Då ska vi se om det här räcker. Kan PC0 nu skicka ett meddelande till PC1? I Packet Tracer så kan vi testa att pinga på det slöa sättet så att säga, genom att trycka på brevet här ute till höger. Vi trycker på det, trycker på den vi vill skicka ifrån, den vi ska skicka till. Och sen så får vi resultatet längst ner här till höger om vi trycker fram på den här pilen.
Nu står det failed, och en sak ni ska veta om att skicka det här brevet till Packet Tracer, det är att du får alltid failed på första. Så även om du får failed så provar vi samma sak igen. Så vi tar brevet här ungefär i mitten på högersidan. Den vi ska skicka ifrån, den vi ska skicka till, och så ser vi resultatet här nere, failed. Det funkar alltså inte, och det är ungefär vad jag förväntar mig, för att när vi skickar en ping då går ju den från PC 0 till router 0 till router 1 till PC 1. Och det är det vi har sett till att det fungerar nu. Men sen för att vi ska kunna få en framgångsrik ping, då måste ju PC 1 kunna skicka ett svar. Så när PC 1 har tagit emot pingen, då skickar han ett svar tillbaka, adresserat till PC 0. Det går upp till router 1. Och här blir det ju problem. För att router 1 känner ju inte till nätverket här borta som PC 0 tillhör. För han känner ju bara till det här nätverket och det här nätverket som är direkt kopplade till honom. Vi måste lägga till en rutt även på router 1. Så vi går in på router 1. Tar oss till Configuration Terminal. Och så använder vi IP-route-kommandot här en gång till. IP-route. Den här gången är det ju nätverket som PC0 ligger i. Vi ska peka ut, alltså 192.168.200.0 då. Första adressen i spannet som är nätverksadress. Subnetmasken som är 255.255.255.0. Här kanske ni lägger märke till att jag har skrivit nätverksadressen här borta som 192.168.200.0/24. /24 är ett annat sätt att uttrycka subnetmasken. Och /24 motsvarar ju 255.255.255.0 då. Så, nu när det är utpekat, då är det next hop address vi ska peka ut. Och från router 1 synvinkel så är ju nästa hopp eller nästa router IP på vägen till PC 0. Det måste ju vara den här, va, eller hur? 10.10.10.1, så det skriver vi in. 10.10.10. Ska vi skriva rätt också, punkt 1, och så trycker vi enter. Sen om man är en duktig konfigurerare så konsulterar man ju routing-tabellen. Då använder jag det här fina keywordet do. Och sen show IP route. Do kommer ni ihåg att det gör ju att jag kan använda kommandon som är hemma i privileged executive mode i något annat läge. Och då är det jag tittar efter att jag har en sån här S, en statisk rutt här. Och det har jag till 192.168.200.0 via då 10.10.10.1. Det verkar ju rimligt, så då tar vi det lilla brevet igen. Från PC0 till PC1. Successful. Och det var det om statisk routing. Tack för detta.